Det här kommer bli kanon. Kommer ni ihåg när busungarna skrämde skiten ur min storebror? Nu ska vi skrämma dem. Tejpen här. Så. Det här är ett ganska enkelt bus. Det enda du behöver till det är en ballong, en bit tejp och tätt stift. Ballongen måste vara rejält fylld med luft. Så sätter du fast häftstiftet sådär på dörren. När du öppnar dörren, häftstiftet träffar ballongen och så pa! Enkelt va?